Hej och välkommen till Parapep. Jag heter Johanna som är bakom kameran. Eva. Henrik. Och idag kör vi Parapep utomhus. Så det är kläder efter väder. Vi är påpälsade så vi klarar oss. Och Parapep är digital träning som gör att vi kan träna tillsammans. Det presenteras i samarbete med Sigma. Och Parapep är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen. Så idag kommer vi köra ett litet konditionspass. Så det är bara haka på så kör vi. Vi börjar med lite uppvärmning först. Vi går på stället. Så Eva och Henke får styra idag. Så jobba med armarna längs sidan också. Och kan ni inte träna med oss just nu så kommer det passet att sparas ner. Så vi kan kolla på det i efterhand och träna. Det kommer jag att göra för att inte jag kan vara med idag. Vi har 16 stycken med oss live. Det är bara att haka på. Vi kör lite parapepp. Snyggt. Vi kan stanna upp lite grann där. Så jobbar vi en 8 med höften. Få lite igång rörligheten i våra höfter. Snyggt. Och vi har 24 stycken med oss live. Härligt. Det är lite parapepp. Träning. Digital träning. Så vi kan träna tillsammans nu i dessa tider. Så det är bara att haka på oss. Idag kommer vi ha fokus på kondition idag. Snyggt. Börjar ni få igång höfterna nu? Ja, ja. Härligt. Och vi ska jobba lite i sidorna. Perfekt. Och det är ju så viktigt i dessa tider att vi rör på oss. Varför är det bra med träning? Vad tycker du? Man blir pigg och så mår man bra. Man blir pigg och mår bra. Håller du med, Henke? Ja. Kloka ord. Håller helt med. Man minskar risken att bli sjuk. Exakt. Och det är ju perfekt med parapepp att vi kan träna tillsammans. Snyggt, vi kan kicka i rumpan. Ett ben i taget. Hakar med lite så jag också får hålla lite värmen. Så det är ju jätteskönt att även få gå ut och träna och få lite frisk luft. Vi kommer hålla på i cirka en kvart idag. Ska vi lägga på en liten klapp också kanske? Klappa händerna samtidigt. Snyggt! Ja. Då kan vi hoppa lite hopprep. Så får man hoppa hur man vill. Snurra på armarna och hoppa. Och ni får jättegärna kommentera om ni tränar med oss eller om ni har bra träningstips så vi kan peppa varandra i dessa tider. Snyggt, ska vi twista lite också så får vi igång rumporna. Dansmosen. Härligt! Vi har 20 stycken med oss live. Hoppas ni hakar på. Och som sagt, kan ni inte träna live med oss just nu så kommer det här klippet att sparas ner så ni kan träna med oss i efterhand. Och det kommer jag att göra så att inte jag får vara med idag. Bra, det räcker där. Är ni varma? Ja. Härligt! Då kommer vi köra kondition idag. Då kommer vi köra 5 övningar. Du kommer köra ungefär 30-40 sekunder och så vilar vi 20 sekunder. Så kör vi 2 varv. Så vi går igenom övningarna först. Första övningen, då boxas vi framåt. Ska ni visa? Perfekt. Sen kommer Evas favoritövning när vi hoppar. Så vi går ner i en benböj och så hoppar vi upp. Och vill Henke visa sin version när han går upp på tå. Snyggt. Och sen hade vi armarna rakt ut åt sidorna. Så det är precis
Och så snurrar ni på armarna. Henke kanske kan stå lite åt det här hållet. Precis, så. Bra. Och sen så ska vi köra twist. Så vi twistar. Och så kör vi sista. Ska vi springa på stället. Och Robin hälsar att det ser superbra ut. Hoppas du hakar på oss, Robin. Då ska vi se. Då ska jag bara sätta igång min klocka. Då var första övningen att vi ska boxas framåt. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Klara, färdiga, kör. Bra, härligt tempo, Eva. Bra, Henke. Kom igen. Bra, kom igen. Heja, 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 heja. Håll tempo. Snyggt. Bra jobbat. Kom igen, kom igen. 15 sekunder till. Kom igen, kom igen, kom igen. Håll i, håll i, håll i, håll i. Bra, kom igen. Pulsen ska upp. Snyggt. 5 sekunder till. 3, 2, 1 och stopp. Snyggt, då vilar vi lite. Så ska vi köra hoppen sen. Då kommer du få brännas lite i benen. Då kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1. Ja, då kör vi. Så Eva hoppar och Henke går upp på tå. Snyggt! Härligt! Precis, man kan hålla i sig i väggen här på sidan om man tycker att det behövs. Härligt jobba! Kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen! Heja, heja, heja! Bra jobbat! Kom igen! 15 sekunder kvar! Bra jobbat! Heja! 10 sekunder! 5 sekunder! 3, 2, 1... Åh, stopp! Känns det? Det känns bra! Härligt! Nu mår inte riktigt min stackare. Ja, vad bra! Då ska vi känna med armarna rakt ut i luften. Precis, Henke kan stå så där och Eva kan armarna. Vi vill vila lite först, ni får skaka ur. Ska jag backa lite också? Då kör vi! 3, 2, 1 och kör! Kom igen! Bra! Kom igen! Håll tempo nu! Vi har 16 stycken med oss live just nu. Vi kör ett konditionspass där vi jobbar i intervaller. Så nu är Eva och Henke mitt uppe i en intervall där axlarna får jobba. Kom igen, kom igen, kom igen! 10 sekunder kvar! Fem sekunder! 3, 2, 1 och vila. Snyggt! Då är det bara två kvar då. Då är det twisten. Favoriten. Så då är det bara att dansa loss. Tänk att vi är inne på discogolvet. Och har superbra musik. Är det dags att sjunga idag, Eva? Ja. Är det dags att sjunga idag? Eller sparar det till sista gången kanske? Det tar vi till Lucia. Vi har en cliffhanger. Sista gången när Eva lovar bjuda på skön sång. Då kör vi hörni. 3, 2, 1 och twista loss. Kom igen, dansa loss. Nu ska pulsen upp. Kom igen, bra, snygga dansmoves. Bra jobbat. Kom igen, kom igen. Vi har 20 stycken med oss live just nu. Bra, vi dansar loss nu i kondition. Eva visar sina bästa moves, Henke också. Kom igen, 10 sekunder kvar. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och stopp. Bra, då har vi bara en kvar nu, vi ska jogga på stället. Och ska vi göra samma sak en gång till. Är ni redo? Ja. Då kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1 och kör. Jogga på stället. Precis. Kan jobba med armarna längs sidan. Härligt. Kom igen, kom igen, kom igen. 25 stycken med oss live. Kom igen.
Nej, bra jobbat! Kom igen, kom igen, kom igen! 10 sekunder till bara, kom igen, kom igen, kom igen! Håll i! Nej, bra! 5 sekunder kvar! 3, 2, 1! Och vila! Snyggt! Då får ni vila några sekunder så ska vi köra samma sak en gång till. Känns det bra? Ingen som fryser? Nej. Ja, bra! Nu ser du bakom kameran. Det gör jag faktiskt, sitter jag med mina händer. Men ni sprider så mycket värme till mig. Då ska vi köra. Kommer du ihåg vad vi gjorde först? Vi boxades. Då kör vi om 10 sekunder. 5 sekunder. 3, 2, 1 och kör, boxas. Härligt tempo, kom igen! Vi kör nu parapepträning, digital träning. Som gör att vi kan träna tillsammans i dessa tider. Och idag har vi lite fokus på kondition. Så Eva hänger mitt uppe och boxas. 5 sekunder till. 3, 2, 1 och stopp. Snyggt! Det var Evas favorit sen. Ner en benböj och hoppa. Yes. Och Henke går ner en benböj och sen upp på tå. Då kör vi om 10 sekunder. 5. 3, 2, 1 och kör. Snyggt! Och kan ni inte träna med oss just nu så kommer det här passet att sparas ner så ni kan kolla på det i efterhand och träna då när ni har tid. Och ni får jättegärna kommentera era bästa träningstips eller om ni är med och tränar med oss. 20 stycken med oss live just nu, kom igen! 10 sekunder kvar. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1 och vila. Snyggt! Då ska vi se med armarna rakt upp ut i luften och jobba i små cirklar. Så får axlarna jobba. Så får Henke ställa sig lite på tvären. Är du redo? Ja. 3, 2, 1 och kör! Bra jobbat! Och som ni ser finns inga dåliga väder. Så det är bara att ta på sig varma kläder och sen är bara ut och köra. En kvart parapepträning med oss. Och ni frisk luft på samma gång. Nej, bra jobbat! Kom igen, kom igen, kom igen! Och glöm inte bort att dela det här klippet så att fler vet om att vi kör träning. 5 sekunder kvar! 3, 2, 1 och stopp! Vi har 2 övningar kvar hörni! Twist och springa på stället! Känns det bra? Ja. Känns det bra för dig Henke? Tummen upp! Härligt! Vi kör ju på som tusan hörni! Vi kör på om 5 sekunder, då är twist! 3, 2, 1 och kör! Nu är det bara att haka på ni alla som är med oss live! Dansa loss! Vem vill inte göra det på en måndag? Klockan 4. Starta veckan på bästa sätt! Nej, härligt! Kom igen, kom igen! Shaka loss som ni aldrig har skakat rumpa! 15 sekunder kvar! Kom igen, kom igen! 10 sekunder! 5 sekunder kvar, kom igen, kom igen, kom igen! 3, 2, 1 och stopp! Snyggt! Har vi bara en kvar, springa på stället! Så nu har vi kört ett härligt konditionspass! Vi kör om 10 sekunder! Sista rycket! 3, 2,
ett. Ja, då kör vi. Kom igen, yoga på stället. Kom igen, nu ska vi in i mål. Härligt. Kom igen, kom igen, kom igen. 20 sekunder kvar. Kom igen, kom igen, kom igen. Nu ser du mållinjen. Härligt, kom igen. Och ni ser hur glad man blir av att springa på stället. Största leendet. 10 sekunder kvar. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. 5 sekunder. Kom igen, håll i. 3, 2, 1. Åh, stopp. Vi är i mål. Ja. Snyggt. Hur känns det? Det är bra. Tummen upp. Henke, tummen upp. Körde på som tusen idag, hörni. Ja. Så bra, då har vi kört ett konditionspass idag. Och det bästa är att vi är tillbaka redan nästa vecka. Så vi ses då. Tack och hej. Hej då. Ja.